예, 오늘 이 시간에는 우리 교단의 우리 스톡홀름 교구의 책임 목사님이신 제니 목사님 나오셔서 귀한 말씀 전해 주시겠습니다. 오랜만에 스웨덴어로 하는 걸 저희가 한국말로 번역하는 거꾸로 된 입장을 가지고서 오늘 또 귀한 언어는 다르지만 복음은 동일하다는 그 은혜를 우리가 알기에 또 기대함으로 우리 말씀을 듣도록 하겠습니다. 우리 목사님 나오실 때 우리 박수로 환영하겠습니다. Så fint att få vara med er och fira gudstjänst. Vi har hört en text ur Matteus evangeliet. Det finns många uppmaningar i den här texten. Bekymra er inte för mat och dryck. Se på himlens fåglar. Se på ängens liljor. Sök först hans rike och hans rättfärdighet. En av de där 4 uppmaningarna har jag verkligen ägnat mig åt i sommar. Nämligen se på ängens liljor. Där vi vistas om somrarna har vi nämligen en liten äng som har en egen berättelse. För några år sedan när vi kom ut tidigt på sommaren så hade gräset hunnit växa så mycket i vår trädgård att det var svårt att klippa det. Vi klippte en del av trädgården men lät också gräset stå kvar på en del. Nästa sommar, då hade gräsklipparen gått sönder. Så återigen lät vi gräset vara. Men när gräset fick växa fritt tog också blommorna allt mer plats. Kanske inte just liljor som i Matteus-texten, men blommor av olika slag. Och sedan dess har vi medvetet avstått från att klippa gräset. Och så har en äng skapats med blommor som blir fler och fler för varje år och som är så vackra att jag blir alldeles mållös. Nu och då försöker jag mig på att ta bilder av skönheten och det vackra, men ingen bild fångar det vackra i blommorna på ett rättvist sätt. Så jag får helt enkelt öva mig i att njuta i stunden, att leva i nuet. Som vi också sjöng om i Lina Sandells psalm, blott en dag. Se på himlens fåglar, säger Jesus också. Och det har jag också gjort, tittat på fåglarna. Men ännu mer måste jag säga att jag har tittat på fjärilar och bin. Vi vet ju att bi behövs för att växtlighet ska fortgå, för att biologisk mångfald ska kunna finnas och i slutändan för att både djur och vi människor ska få någon mat överhuvudtaget. Men vi vet också att många insekter och däribland bin är hotade och vi får allt mindre bin och pollinatörer när vi ser över världen. Därför har jag blivit rörd, faktiskt bortom ord många gånger, när jag tittat ut över vår lilla äng och sett att bina har velat komma och hämta näring just där, just hos oss på vår lilla äng. En äng som jag faktiskt inte har gjort någonting för, mer än att låta den vara i fred. Men som uppenbarligen varit ett paradis för bina. Guds paradis. Gud har talat till mig genom den där ängen i sommar på många plan. Jag har påminns om texten ur Matteus evangeliet 6. Jag tycker i och för sig att Jesus inte har helt rätt när han beskriver fåglarna och liljorna som att de inte arbetar. För jag har ju suttit där på min trädgårdsstol och tagit det lugnt medan jag har sett hur bina
jobbat hårt och blommorna lagt mycket energi på att dra näring ur jorden och sträcka sig mot solen, medan jag inte har gjort någonting. Jag har helt oförtjänt fått del av det vackra medan de jobbat. Jag har belönats med skönhet utan att ha arbetat för det. Tvärtom. Ju mer jag har vilat och släppt taget, ju mindre jag kört med gräsklipparen, desto mer har blommorna kunnat breda ut sig. Det har för mig blivit en påminnelse om Guds nåd, detta vackra ord, nåd. Gud älskar oss och sörjer för oss utan att vi först behöver förtjäna det. Guds kärlek är villkorslös och helt gratis. Nu och då i livet tror jag att vi behöver stanna upp och påminna oss om det. Att om jag så sätter mig ner och inte gör någonting mer resten av livet, så kommer Guds kärlek ändå vara oförändrat stark. Att få Guds kärlek är ingenting som vi uppnår genom prestationer. Jag har också påminns om att när jag tar ett kliv tillbaka, när jag tar det lugnt, så kan det betyda att andra får utrymme och kan blomma. I ett kristet ledarskap ingår det att uppmuntra andra, att låta andra få utrymme. Ibland till och med att avstå från ett utrymme jag redan fått. För så kan vi se fler blommor blomma. Nya generationer få plats, fler människor komma till sin rätt. Bekymra er inte för mat och dryck att leva av eller för kläder att sätta på kroppen. Är inte livet mer än födan och kroppen mer än kläderna, säger Jesus. Och sök först hans rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Ja, Jesus uppmanar oss att inte ägna tid och oro åt hur vi ska få livet att gå ihop rent materiellt. Och det tror jag är en jätteviktig uppmaning till sådana som mig, som faktiskt verkligen har allt jag behöver och mer därtill. Men när jag tänker på medmänniskor i andra livssituationer i vår värld, så känns Jesu ord nästan provocerande om att inte oroa sig. Det är så mycket oroande som pågår i världen, och det finns så många människor som far illa. Jag tror att vi är många som dagligen lever med krigsutsatta människor i våra böner och tankar. Och jag tänker, hur skulle man kunna säga till föräldrar som inte kan ge sina barn mat och kläder att klä sig med, hur kan man säga till dem att de inte ska bekymra sig? Det är klart man är orolig då. Och hur skulle man kunna säga till ett barn som förlorat alla sina familjemedlemmar och går ständigt hungrig att det inte finns skäl för oro? Det är klart det gör. Kanske är det så att Jesu ord om att inte bekymra sig faktiskt framförallt får vara en påminnelse till oss som har vad vi behöver att dela med oss. Så att fler kan dela den här uppmaningen att inte behöva bekymra sig. Men samtidigt vet vi att när Jesus sa de här orden ursprungligen, den första gången han uttalade dem, de människor som då lyssnade var verkligen fattiga. De hade inte mat och tillgångar i överflöd. Han talar direkt till dem som bokstavligen saknar mat och kläder. Det viktigaste för mig att ta med från den insikten är att Jesus och Gud lämnar ingen enda människa åt sitt öde. Även när vi har goda skäl att vara oroliga,
så uppmanar Jesus oss i att ändå öva oss på att inte göra oss bekymmer, att lita på Gud. Det betyder inte, tyvärr kan man tycka, att livet kommer bli fritt från problem när man är kristen. Gud vet och ser när vi har det svårt, för det drabbar oss alla ibland och en del mer. Men Gud lovar oss att alltid vara med oss, också när livet är som allra svårast och helt nattmörkt. Gud lämnar oss inte ensamma. Även i det allra svåraste så är Guds rike på något sätt hos oss. Se på ängens liljor, hur de växer. De arbetar inte och spinner inte. Orden av att inspireras av dem som inte arbetar handlar inte, det tycker jag är viktigt att säga, om att säga samtidigt att arbete skulle vara oviktigt. Jag ser er församling till exempel, och jag vet att många av er jobbar hårt. Det är otroligt vackert att se när människors kunskap, kompetens, omsorg och kreativitet får utvecklas, användas och också bli något större. Något som kommer andra människor till del. Och jag vet att många av er också ger mycket av er tid, er omsorg och era resurser hit till kyrkan och församlingen. Den här församlingen skulle inte ha varit vad den är om inte många hade hjälpts åt att ordna det som behöver ordnas. Men också i en församling behöver vi faktiskt öva oss på att ibland vila. Också i de tider i livet då vi inte orkar göra någonting är vi värdefulla i den kristna gemenskapen. Och också i församlingen behöver vi öva oss på att ge varandra plats och utrymme. Så låt orden från Jesus tala till er, både som enskilda och som församling. Sök först hans rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Gör er därför inga bekymmer för morgondagen. Den får själv bära sina bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Amen. 네, 우리 다 같이 말씀을 생각하시면서 다 같이 기도하시는 시간 갖고 그 다음에 옌니 목사님 나오셔서 축도하시도록 하겠습니다. Låt oss be tillsammans, tänka på dagens fina predikan och efter bönen så ska pastor Jenny komma fram och välsigna oss. Herren välsignar er och bevarar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin fred och frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen.
안녕하세요. 올해 스톡홀름 한인교회 운영위원장을 맡고 있는 김성혜 집사입니다. 스톡홀름 한인교회 담임 목사로 부임하신 이승선 목사님의 취임식에 오신 여러분들을 환영합니다. Hej. Hej, jag heter Sonja Kim. Jag är ordförande i styrelsen i den koreanska församlingen i Stockholm. Jag vill välkomna er alla till installationsceremonin för pastor Sung-Sop Lee som tillträder som pastor här i koreanska församlingen i Stockholm. 취임식의 자세한 순서는 주보를 참고해 주시기 바랍니다. För mer detaljer om innehållet och programmet, vänligen se programbladet. 먼저 취임식의 첫 번째 순서로 취임 선언이 있겠습니다. 에큐메니아의 예님 목사님 앞으로 나와주시기 바랍니다. Som första del ska vi lyssna på installationstalet. Och då vill vi välkomna upp Jenny Dobers, pastor Jenny från Equmeniakyrkan och pastor Sung-Sop Lee att komma fram. Vi har idag glädjen att välkomna Sung-Sop Lee som pastor och församlingsföreståndare i koreanska församlingen här i Stockholm. Du har bejakat denna kallelse och vi har samlats idag för att be för dig och din kommande tjänst. Vi vill önska dig Guds nåd och frimodighet att bruka dina gåvor i tjänst för Guds församling, i kyrka och samhälle. Och så får vi höra Bibelns ord, några av dem, om den pastorala tjänsten i Guds församling. 베드로전서 4장 10절에서 11장을 봉독해 드리겠습니다. 각각 은사를 받은 대로 하나님의 여러 가지 은혜를 맡은 선한 청지기 같이 서로 봉사하라. 만일 누가 말하려면 하나님의 말씀을 하는 것 같이 하고 누가 봉사하려면 하나님이 공급하시는 힘으로 하는 것 같이 하라. 이는 범사의 예수 그리스도로 말미암아 하나님이 영광을 받으시게 하려 함이니 그에게 영광과 권능이 세세에 무궁하도록 있느니라. 아멘. 마태복음 20장 25절에서 28절입니다. 예수께서 제자들을 불러다가 이르시되 이방인의 집권자들이 그들을 임의로 주관하고 그 고관들이 그들에게 권세를 부리는 줄을 너희가 알거니와 너희 중에는 그렇지 않아야 하나니 너희 중에 누구든지 크고자 하는 자는 너희를 섬기는 자가 되고 너희 중에 누구든지 으뜸이 되고자 하는 자는 너희의 종이 되어야 하리라. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니라 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이니라. 아멘. Pastor Lee, du har genom beslut av koreanska församlingens församlingsmöte kallats till dess pastor. Församlingen och pastorn tar emot varandra som Guds gåvor och bär varandra i förbön. För församlingen är du, pastor Lee, Jesu Kristi tjänare, men uppdraget att leva evangeliet, det bär ni i gemenskap med varandra och tillsammans med andra församlingar i Stockholm. Jag är tacksam att få fira gudstjänst med er i den här fina församlingen idag. Och att få välkomna dig, pastor Lee. När jag välkomnar dig så gör jag det som representant för Equmeniakyrkan, det samfund som den här församlingen tillhör. Och som en påminnelse om att ni hör ihop med många andra församlingar runt om i Sverige och här i Stockholm. Vi behöver varandra. Och vi är så tacksamma för att Equmeniakyrkan kan förmedla Guds blick och Guds omsorg till människor här tack vare er församling. Och pastor Lee, du blir nu också en del av Equmeniakyrkans pastorsgemenskap. Välkommen igen. Jag vet att det är en stor glädje för den här församlingen över att du kommer tillbaka. Och det är det för oss också. Du vet en del om församlingen
eftersom du varit här tidigare, men nu väntar också nya upptäckter och säkert nya utmaningar. Och jag upprepar gärna orden som vi hörde läsas förut ur första Petrusbrevet. Tjäna varandra, var och en med den nådegåva han har fått, som goda förvaltare av Guds nåd i dess många former. Den som talar ska komma ihåg att han får sina ord från Gud, och den som tjänar att han tjänar med den styrka Gud ger. Så har Gud gett dig gåvor, livserfarenheter och talanger som du nu får använda i den här församlingen. Den du är och det du kan räcker långt, men du behöver inte bara förlita dig på dig själv. Du får tala med ord från Gud och tjäna med den styrka Gud ger. Så ska jag ställa en lång fråga till pastor Li och en lång fråga till er som församling och ber er att svara. 먼저 이승선 목사님께 질문을 하고 태중에게 질문을 하겠습니다. Som pastor i den här församlingen vill du samla och bygga upp Kristi kropp, förkunna Guds ord, förvalta sakramenten och utöva själavård. Vill du också lova att inte för någon röja vad som anförtros dig under bikt eller i enskild själavård. 이 교회 목사로서 그리스도의 몸을 모으고 세우며 하나님의 말씀을 전하고 거룩한 예식들을 관리하며 영혼의 돌봄을 실천하겠습니까? 아멘. 또한 고백이나 개인적인 영혼의 돌봄 중에 맡겨진 비밀을 아무에게도 누설하지 않겠다고 약속하시겠습니까? 아멘. Vill församlingen då ta emot pastor Li som sin pastor och föreståndare att vara Kristi tjänare i församling och samhälle med uppgift att leda församlingens liv i dess strävan att fullgöra sin kallelse samt att stödja honom i hans tjänst och bära honom i förbön. 태중에게 질문하겠습니다. 교회는 이승선 목사님을 교회 담임 목사로 받아들이며 교회와 사회에서 그리스도의 종으로서 교회의 삶을 인도하고 그의 소명을 다하는 데 기여하며 그의 사역을 지원하고 기도로 함께 해주실 것입니까? Då vill vi genom bön och handpåläggning installera dig som pastor i den här församlingen och be om Guds välsignelse över dig och din tjänst. 기도와 안수로서 이제 목사님을 이 교회 담임 목사로 임명하며 목사님과 목사님의 사역 위에 하나님의 축복을 기도합니다. 기도합시다. Gud, du som genom Jesus Kristus befriar oss och kallar oss att tjäna dig. Vi tackar dig för att du har gett oss olika gåvor och uppgifter i din församling. Lär oss att se på varandra som medarbetare i ditt rikes tjänst och som delar i Kristi kropp. Och nu ber vi särskilt för pastor Li. Vägled honom med ditt ord och uppmuntra honom med din ande. Och led själv ditt folk genom goda och svåra tider till dess vi når fram till enheten, friden och livet i ditt rike. Det ber vi genom Jesus Kristus, vår frälsare. 하나님, 예수 그리스도를 통해 우리를 자유롭게 하시고 당신을 섬기도록 부르신 하나님, 우리가 교회 안에서 다양한 은사와 사명을 주신 것에 감사드립니다. 우리가 서로를 당신의 나라의 사역자로 그리스도의 몸의 지체로서 바라보도록 가르쳐 주시옵소서. 이승선 목사님을 당신의 말씀으로 인도하시고 성령으로 그를 격려해 주시옵소서. 당신의 백성을 좋을 때나 어려울 때나 인도하여 주시고 우리가 당신의 나라에서 하나님과 평화 그리고 생명에 이르도록 이끌어 주시옵소서. 이 모든 것을 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도드립니다. Och så får vi tillsammans be om Guds välsignelse över pastor Li och stäm in i det språk du kan. 다음에 축복 기도하겠습니다. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Gud välsigne dig.
네, 이제 취임 선언을 마치고 축사 순서로 넘어가도록 하겠습니다. 대한민국 한인회, 스웨덴 한인회 강진중 회장님 나오셔서 축사 말씀 전해주시겠습니다. Nu ber vi ordförande för den koreanska föreningen i Sverige, Shinju Kang, att komma fram för ett gratulationstal. 안녕하십니까. 제가 눈 때문에 색안경을 좀 깼습니다. 이해해 주시기 바랍니다. 저도 20년 전까지 교회에서 집사를 했습니다. 20년 후에 이 교회에 몇 번쯤 나왔는데 이 교회에서 몇 번 나오다 보니 그 어린 아이들이 참 많았습니다. 참 이 교회가 숨을 쉬는 교회구나. 교회가 참 되겠구나. 그런 느낌이 들었습니다. 그리고 제가 한 40년 전에 집사를 할 때 갑자기 그 대표 기도를 하라고 해서 집에서 한 3주 전부터 그 샤워장에서 물을 이빠이 틀어놓고 그 막 기도 연습을 많이 했는데 갑자기 앞에 딱 섰는데 기도를 하려고 하니까 생각이 한 개도 안 나는 거예요. 그래서 굉장히 당황스럽던 그런 생각이 납니다. 그래 참 여러분들 우리 교회 인사를 한번 해볼까요? 할렐루야! 한 번 더 해요. 할렐루야! 스톡홀름 한인교회 37주년을 맞이하여 하나님의 은혜와 축복이 넘쳐시길 기원하며 어려운 가운데서도 온 교인들이 합심하여 교회를 활성화시키고 더불어 한인사회의 등불이 되어주심에 감사의 말씀을 드립니다. 특별히 이성석 목사님께서 10수년 만에 한인들을 위하여 다시 돌아오셔서 심적인 기둥이 되어주심에 감사드리며 앞으로도 한인사회를 위하여 큰 역할을 기대합니다. 스톡홀름 한인교회의 무궁한 발전을 기원합니다. 감사합니다. 네, 축사 말씀 감사합니다. 이번에는 상트 피에테시 교회 대표이신 술베이 헤그베리 목사님께서 나오셔서 축사해 주시겠습니다. Tack för gratulationstal. Nu vill vi bjuda fram pastor Solveig Högberg som representerar Sankt Peterskyrkan. Ja, och jag tror att jag också kan stå här som representant för Equmeniakyrkans alla innerstadsförsamlingar. Men det är en glädje för mig att få vara här idag. Kära församling och pastor Li. Sankt Peters församling gläder sig tillsammans med er att ni idag kan fira 37-årsjubileum och att ni har fått möjlighet att ta emot pastor Li i tjänst här i församlingen. Jag har hört att när man firar 37-årig bröllopsdag så kallas det för tegelbröllop. Jag vet inte om det gör det för er också, men det är i alla fall en bra symbolik att använda också för ert jubileum. Aposteln Petrus talar om att församlingen är byggd av levande stenar. Han säger, ni kommer till honom, till Gud alltså. När ni kommer till honom så blir ni också levande stenar i ett andligt husbygge. Det husbygget, det har ni tillsammans varit delaktiga i 37 år. Och det lyckönskar Sankt Peters församling och jag er till. Och önskar att ni ska få vara fortsättningsvis levande stenar i detta andliga tempel. Och idag så får ni då också glädjen att foga ännu en sten till bygget när ni välkomnar pastor Li i tjänst. Han kommer att vara en sten bland alla andra stenar, om än med en alldeles speciell uppgift. Pastor Li, du får vara den sten som behövs för att bygga upp församlingen, så att ni som en enhet och som en helhet kan vara det andliga prästerskap som Petrus talar om. Sankt Peters församling önskar dig all välsignelse när du på nytt träder in i tjänst i den här församlingen. Och så säger aposteln Paulus,
Ni har fogats in i den byggnad som har apostlarna och profeterna som grund och Jesus Kristus själv till hörnsten. Guds välsignelse över er och framtiden. Vi har en liten gåva. Den kan möjligen vara kanske till hjälp, kanske till en stötesdel när pastor Lee ska lära sig ännu mer svenska. 네, 축사 감사합니다. 이제는 이승선 목사님께서 축사에 대한 답사를 하시겠습니다. Tack för gratulationstalet. Nu kommer pastor Sundsvall Lee att svara på gratulationerna. 제가 이 취임식을 앞두고서 다시 한번 예전에 봤던 책이 있는데 와튼 스쿨의 최연소 종신 교수가 쓴 애덤 그랜트 교수가 쓴 기브 앤 테이크라는 책이 있습니다. 그 책에서 저자는 사람을 세 종류로 구분을 하는데 남을 위해 무언가를 주는 이타적인 사람, 기버, 그리고 반대로 자기 유익을 위해 남에게서 무언가를 가져가기만 하는 이기적인 사람, 테이커, 그리고 준 만큼 돌려받고 받은 만큼 돌려주려고 하는 매처라는 사람입니다. 세상의 대부분 사람들은 받은 만큼 돌려주는 매처라고 합니다. 그런데 놀랍게도 세상을 가장 실패하는 사람이 누구냐? 주기만 하는 소위 말해 호갱이라고 그러죠. 기버라고 합니다. 근데 더 놀라운 사실은 그러면 세상에서 가장 성공하는 사람, 제일 꼭대기에 있는 사람은 누구냐? 그 역시도 기버라고 합니다. 저자는 이 책에서 실패하는 기버가 아닌 성공하는 기버가 될 수 있는지에 대해서 여러 가지 통계를 소개하면서 그 비결을 소개하고 있습니다. 제 인생을 돌아보면 테이커에서 기버로의 변화라고 할 수 있습니다. 저는 어려서부터 돈키호테나 나폴레옹을 꿈꿔왔고 대통령이 되기를 꿈꿨습니다. 최고가 되어서 내가 가진 능력으로 다른 사람들로부터 무언가를 빼앗아서 내가 원하는 세상을 만들기를 원했습니다. 그러나 대학 시절 예수님을 인격적으로 만난 이후에 저의 인생은 빼앗아 누리는 자가 아닌 나누어 섬기는 자로서의 삶을 결심하게 됩니다. 그때 큐티 묵상 가운데 만난 말씀이 저의 좌우명이 되었습니다. 고린도서 1장 24절 말씀입니다. 우리가 너희 믿음을 주관하라는 것이 아니요 오직 너희 기쁨을 돕는 자가 되려 함이니 이는 너희가 믿음에 섰습니다. 주관하는 자가 아닌 돕는 자. 이전까지 테이커로서 나의 경험과 나의 능력을 가지고 무언가를 바꿔보려고 했던 그런 제가 다른 사람을 위해서 기꺼이 나의 능력과 지혜를 나누어주는 기부로서의 삶을 살기로 결심한 겁니다. 그때 만난 제자들이 저에게 붙여준 별명이 파파 스모프입니다. 돈키호테에서 파파 스모프의 삶으로 바뀌게 된 것이죠. 저희 목표가 30년이 넘는 시간 동안 기버로서 파파 스모프로서 다른 사람들의 필요를 채워주며 아픔을 치유하는 데 제 삶의 모든 것을 쏟아부었습니다. 나의 원함이 아닌 다른 사람의 필요를 위해 채워주기 위해 농어촌 선교 활동을 비롯하여 청년사역, 교회사역, 선교 활동을 감당해 왔습니다. 소망원두 구복나무와 같은 교회 청년들에게 꿈과 희망을 나누어 주었고 암투병 중인 선배 목사님을 도와서 처음으로 장년 사역을 감당하기도 했습니다. 아시는 분도 있겠지만 20년 전 제가 이곳에 올 때에도 이미 목회 어려우니 절대 가지 말라는 주변의 권고에도 불구하고 고난에 빠진 교회를 돕기 위해 이곳에 왔었습니다. 그리고 무너져가는 한국교회에 조그만 힘을 보태고자 한국에서의 목회 활동도 감당했었습니다. 그리고 14년 만에 다시 이곳에 오게 되었습니다. 순전히 제 의지가 아닌 고난 속에서도 온전한 교회를 세우려는 여러분의 간절한 기도의 응답으로 오게 되었고 무엇보다도 신실하신 하나님의 인도하심을 따라 이곳에 오게 되었다라고 저는 믿습니다. 20년 전 취임 예배를 드리면서 요셉과 같이 전혀 예상하지 못했지만 하나님의 인도하심을 따라 이곳에 오게 되었다고 고백했던 것처럼 지금도 동일하게 하나님의 철저한 인도하심에 따라 이곳에 다시 오게 되었다라고 고백할 수 있을 것입니다. 오늘 두 번째로 이 자리에 서게 되는 저의 마음은 기쁨과 감사와 함께
당혹함과 염려의 마음이 동시에 존재합니다. 이전과 같이 40대 열정과 헌신으로 교회를 섬길 수 있을지, 또 이전과는 확연하게 달라진 교회의 분위기 속에서 이전과 같은 그런 아름다운 열매를 맺을 수 있을런지 확신할 수 없습니다. 그러나 고든 씨름 뿌리는 하나님이시기에 저는 그저 묵묵히 씨를 뿌리는 사명을 감당하고자 합니다. 비록 지금 눈물을 흘리며 씨를 뿌리는 일이 힘들고 어렵다 할지라도 하나님 반드시 기쁨으로 단을 거두게 하시는 분이심을 믿기에 이 씨 뿌리는 일에 여러분과 함께 동참하고 싶습니다. 오늘 저희 한인교회 취임식에 참석하신 교우들을 비롯하여 교단 목사님들과 기빈 여러분께 감사의 인사를 드리면서 우리 한인교회를 통하여 일하실 하나님의 위대한 역사를 함께 목격해가는 귀한 은혜가 여러분들에게 있기를 소망합니다. 저를 이곳에 불러주신 하나님의 은혜에 다시 한번 감사드리며 이 귀한 자리에 기쁜 마음으로 참석해 주신 모든 귀빈 여러분들께 진심으로 감사의 인사를 드립니다. 사랑합니다. 축복합니다. 감사합니다. 네, 이제는 에큐메니아의 옌니 목사님 나오셔서 취임 증서를 전달해 주시겠습니다. Nu vill jag bjuda fram pastor Jenny från Equmeniakyrkan som ska lämna över installationscertifikatet. Thank you. 네, 오늘의 취임식을 축하하기 위해 특별히 준비된 찬양이 있습니다. 스톡홀름 한인교회 성악가 부부이신 김재춘 신지한 집사님께서 나오셔서 특송해 주시겠습니다. För att fira dagens installationsceremoni så har vi förberett ett särskilt musikstycke och lovsång. Så vi vill bjuda fram sångparet och duon Jian Xin och Chin Kim. 축복합니다.
너무도 아름다운 찬양이었습니다. 감사합니다. Vilken vacker sång, tack så mycket. 이제 특별히 오늘 참석하신 귀빈들을 다시 한번 소개해드리겠습니다. Och nu skulle vi vilja presentera våra hedersgäster som är närvarande här idag. 소개받으신 손님께서는 일어나 주시기 바라고 박수는 마지막 소개를 마친 뒤에 한꺼번에 쳐주시면 감사하겠습니다. När ni blir presenterade skulle jag vilja be er ställa er upp och jag ber att hålla era applåder tills att alla blivit presenterade. 먼저 오늘 말씀을 전해주시고 많은 순서를 맡아주신 에큐메니아의 옌니 도베시 목사님, Först och främst pastor Jenny Dobers från Ekumeniakyrkan som predikade för oss idag och har ansvaret för flera delar av ceremonin. 그리고 귀한 발걸음 해주신 상트 피에테시 교회 대표 술베이 핵베리 목사님, Och vi vill tacka pastor Solveig Högberg från Sankt Peters kyrka. 다음으로 한인사회의 핵심이신 대한민국 스웨덴 한인의 강진중 회장님, Nästa är Chin Jun Kang som är ordförande för Koreanska föreningen i Sverige. 마지막으로 한글학교의 대외협력 이사이신 이성훈 이사님 오셨습니다. Och sist men inte minst Song-Hun Lee som är styrelseledamot i Koreanska skolan och representant för skolans externa relationer. 네, 다 같이 박수로 환영해 주시면 감사하겠습니다. 네, 이제 마지막 순서로 찬양 우리는 주의 백성이오니 같이 부르시겠습니다. Som sista del kommer vi sjunga lovsången tillsammans. Texten är på koreanska här bak. 네, 이것으로 이승선 목사님의 취임식을 모두 마치겠습니다. 자리에 함께 해주신 여러분께 다시 한번 감사 인사를 전하면서 세 가지 광고 말씀드리겠습니다. Därmed avslutar vi installationsceremonin och vi vill igen tacka alla som har deltagit.